Dels så ligger vi ju själva i framkant och visar för vår egen del att exempelvis vår målsättning om att vara ett av världens första fossilfria välfärdsländer. Det är ett uttryck för att vi ser klimatarbetet som en välfärdsfråga. Det driver välfärd, det driver utveckling. Och våra investeringar i lokala, regionala investeringar, exempelvis investeringar i järnvägstrafik, transporterna ska vi fossilfria och så vidare. Det går för. Det andra är att ta ett stort ansvar för klimatfinansieringen ute i världen så att de utvecklingsländerna också känner att den utvecklade delen förstår att vi måste ta ett större ansvar. Och där ligger vi långt fram med gröna klimatfonden som vi har anslagit. Det är per capita den största givaren och vi kommer att också ha större åtaganden i den där delen. Så det är två sätt att gå före. Idag så lanserar ju SSU en klimatkampanj som handlar just om hur vi ska kunna få ett fossilfritt Sverige. Mm. Och varför skulle du säga att det är så viktigt att vi som unga socialdemokrater engagerar oss i klimatfrågan i Sverige? Dels för att frågan är så betydelsefull. Det här är framtiden. Att kunna säga att vi kan leverera en bra framtid, ett gott liv på vår planet. Det är ju viktigt i sig. Och så är det ju så att det är ungdomen, det är ju framtiden. Det är ni och de som ännu inte födda som ska leva i framtiden. Så det här är oerhört viktigt. Både för det skapar jobb, det skapar tillväxt här och nu. Men det skapar också framtidstro. Det tror jag. Ja, ni hör. Vårt engagemang spelar roll. Så engagera er i kampanjen där hemma. Så önskar vi dig, Stefan, och den svenska regeringen lycka till i klimatförhandlingarna. Kör hårt. Tack så mycket.